betraktas som ytterst farlig. Iaktta en stor försiktighet. Jag vill att patrullen rekryterar. Idén 20. Hennes namn är Lisbeth Salander. Hon är 27 år gammal. I detta nummer av Millennium avslöjar vi hur svenska statstjänstemän konspirerat mot Lisbeth Salander för att skydda en patologisk sjuk mördare. Du måste klara. Alexander Salatchenko, en avhoppad GRU-agent från Sovjet. I Sverige har han gjort sig skyldig till grov kriminalitet, vapenhandel, narkotika, trafficking, misshandel. Alexander Salatchenko är Lisbeth Salanders far. Det här numret av Millennium är ämnat till hennes upprättelse. Hej. Kan du öppna ögonen? Anders Jonasson heter jag. Jag är läkare här. Du befinner dig på Sahlgrenska sjukhuset i Göteborg. Kan du räkna till 10? 1, 2, 3. Det är bra. Min texten kommer landa mellan 40-50 sidor. Och sen vill jag vill ha delar av Björks utredning som faksimil. För jag är starkare, snyggare. Bildmaterial då? Vad har vi där? Nej, inte mycket. Ja, vi kan ju lätt få fram bilder på Gunnar Björk. Teleborgen, förhoppningsvis Salatchenko. Några bilder på Sankt Stefans sjukhus vore väl bra att få in. Ja, och Lisbeth. Men det låter ju som minst 75 sidor. Ja, och det kan bli mer. Det kommer bli jävligt bra. Finns det någon möjlighet att få fram flera namn? Nej. Vi måste fokusera på det vi har. Och vad vi kan hoppas på är att publicera till vi har fram några i ljuset. Att det ena är det andra är det tredje och så vidare. Hej. Nu jobbar jag. Det här är en extra sändning från Ekot med anledning av polismordet i närheten av Gosseberga i morse. Ett stort polisuppbåd söker nu efter gärningsmannen. Polisen i Västra Götaland har identifierat honom som den 35-årige tyska medborgaren Ronald Niedermann. Mannen är beväpnad och polisen betecknar honom som mycket farlig. God afton, jag söker Fredrik Clinton. Ja, vem får jag hälsa ifrån? Evert Gullberg, en gammal kollega till honom. Pappa vilar, men varsågod och kom in. Salatchenko gör det som är bäst för honom själv. Oavsett konsekvenser. Ja, det är mitt omdöme också. Men vi kan inte riskera att han börjar prata så enkelt. Vi måste få honom att hålla tyst i varje pris. Vi är överens. Det brukar vi vara. Men du ser hur jag har det. Fredrik,
Vi behöver dig en sista gång. Jag kan inte. Jag befinner mig 5 timmar varannan dag på sjukhuset i en dialysapparat. Jag kommer att dö snart. För någon ny njure kommer jag inte hinna få. Så är det, min vän. Tack, lilla vännen. Det är nybakat. Jag visste inte att du hade en dotter. Nej. Vi vet inte så mycket om varandras privata liv. Men då har vi arbetat tillsammans i... ja, över 35 år. Lisbeth Salander då? Åtalet är ju redan väckt. Vad gör vi med henne? Hej Lisbeth. Hur mår du? Kommer du ihåg mig? Anders Jonasson heter jag. Jag förstår om du är trött. Du hade en skottskada i huvudet när du kom in. Kulan satt kvar, men vi lyckades ta bort den. Vad vi kan se så har det inte skadat några vitala delar. Du hade också en skottskada i höger axel och i vänster höft, men det kommer att läka fint. Hjärnskador är komplicerade. Ibland kan man inte upptäcka dem på en gång. Du ska inte oroa dig. Polisen har varit här och ville tala med dig, men jag har sagt nej på grund av ditt tillstånd. Kom säkert tillbaka, men just nu släpper jag inte in dem. Lever Solosjenko? Han är hoplappad och stabil. Och han är rätt illa tilltygad. Jag undrar när någon av er skulle dyka upp. Vi har diskuterat hur vi ska kunna hjälpa dig. Men för att utarbeta en strategi så måste vi höra din version också. Hur skulle den strategin se ut? Det ska vi komma fram till gemensamt. Men jag tror att det kommer bli svårt att komma undan ett kortare fängelsestraff. Oj då. Känner du det? Ja, vi bistår med advokat och allt som behövs. Men du måste samarbeta och ge oss vissa garantier. Nydeman är syndebocken hörn. Det var han som sköt Lisbeth. Det finns grava misstankar även mot dig som kan vara lite svåra att komma förbi. Ja. Det är ett problem. Och löser ni inte det, kommer jag kontakta media. Jag har namn, datum, händelse, allt. Ja. Jag kan sänka er fullständigt. Jag är en överlevare. Det borde ni veta vid det här laget. Salashenko, du förstår inte. Nej, du som inte förstår. Det här samtalet är avslutat. Och en sak till. Lisbeth. Vad är det med henne? Hon ska bort. Är det uppfattat? Bra. Bra. Hej. Förlåt att jag är sen. Ja. Nu kommer jag syra. Vi hörs. Hej. Var ingen hemma, eller? Nej. Men Micke. Ja? Hon försökte att slå ihjäl sin pappa med en yxa. Och det är en mordförsök.
Eller självförsvar. Ja, men han är anhållen för mordförsök på Salashenko, eller hur? Och då behöver hon en brottmålsadvokat. Du kan kvinnorätt. Lisbeth och Lisbeths mamma utsattes för misshandel och övergrepp av Salashenko och de svenska myndigheterna. Och det började långt innan Gosseberga. Och här har jag dokument som styrker det. Det är en kopia av utredningen sammanställt av Säpo-snutt, Gunnar Björk. Här är det bevisen på hur man olagligt låser in en 12-årig flicka på Sankt Stefans och så småningom omyndigförklarar henne. Var det hemligstämplat? Kan jag säga att jag har fått det från en journalist som inte vill berätta hur han har fått det? Ja. Du är beredd att gå hur långt som helst för Lisbeth Salander, eller hur? Du kommer att bli åtalad för mordförsök på din pappa. Och Micke tror att de kommer att försöka tvångsplacera dig på psyket igen. Så du kommer att behöva en försvarare. Men du kan välja en annan. Om du inte vill att domstolen ska utse en offentlig försvarare åt dig. Ska jag tolka din tystnad som att jag ska gå? Det är ditt val. Jag har inte en cigarett. Du, har du nikotinplåster? Ja visst, ett en gång. Bra, tack. Hallå, jag är inne på rum nummer 3. Kommer de akutvagnar hit snart? Den här kopian har fått ut av Micke. Jag tror att du vet vad den innehåller, va? Vi kommer att behöva prata med varandra en hel del, du och jag. Då vill jag att du är helt uppriktig mot mig. Micke har berättat det mesta, men det är några saker som han har sagt att han vill att du själv ska avgöra, om du vill berätta. Jag antar att du vet vad han menar. Det är någonting med datorer och en DVD-skiva. Efter allt vad vi har gjort för dig under alla dessa år så hotar du oss. Det är magstarkt. Nej, en överlevare. Jag gör det jag måste för att överleva. Nej, du gör det för du är en ond och genomrutten människa utan heder, utan moral.
Jag kommer hit för att ge dig vårt besked. Vi kommer inte att hjälpa dig den här gången. Punkt. Det är inget val. Jag förstår inte det. Livet har lärt mig att det alltid finns ett val. Idioter. Idioter. Jag kommer att krossa er. Du kommer inte att göra någonting alls. Försökt att ta sig in till Lisbeth. Ja, det är ju fruktansvärt. Jag har aldrig varit så rädd i hela mitt liv. Vill du, ska jag åka ner? Jag kan åka ner om du vill. Nej, det behövs inte. Jag ska sova hos Vera, du vet, min gamla studiekompis Vera Åkerlund i Koltorp ikväll. Vilken presskonferens på polishuset klockan 3. Jag måste sluta, Ta hand om det nu. Ja, men det är bra, vi hörs. Ja, hej. Åh. Jag förstår inte att polisen inte har bättre bevakning. Nej, det är helt obegripligt. Man tror inte att sånt här kan hända. Inte här i alla fall. Nej. Om jag går beväpnad in på en avdelning på det här sättet och dödar en patient. Det är helt otroligt. Ta reda på. I helvete. Ni vet vad som har hänt? Salashenko är skjuten. Det verkar vara Evert Gullberg som har skjutit honom. Jag ringer tillbaka. Det är fullkomlig jävla kaos där nere. Vi har inte fått någonting bekräftat. Då kan jag bekräfta det. Det var Evert som sköt honom. Det var helt enligt planerna. Ska jag ordna med lite kaffe eller något? Nej, inte nu. Inte nu. Vad fan är det du säger? Vilka planer? Ullberg hade bara några månader kvar att leva. Han hade cancer i levern. Han valde att göra en sista insats för oss. Han gick med den äran. Så du visste att han skulle döda Salashenko? Ja, självfallet. Hans uppdrag var att tysta Salashenko och Salander också, var det tänkt. Är du lika jävla rubban som Gullberg? Välj dina ord, Hallberg. Det var ett riktigt beslut. Vi gjorde det som var nödvändigt. Nödvändigt? Beslut? Du har...
Och Gullberg har ingen mandat att ta några jävla beslut överhuvudtaget. Vad som än händer kommer Salashenkos död inte att ha någon koppling till oss. Och inte Evert Gullberg heller. Vår uppgift, det är att fatta de beslut som ingen annan vågar ta. Allra minst politikerna. Så enkelt är det. Och en sak till. Jag återgår i tjänst. Jag kommer att leda den operativa verksamheten till den här krisen är över. Mannen som avlossade de dödande skotten och därefter tog sitt eget liv är identifierad som en 78-årig pensionär. Han har tidigare varit verksam som revisor och skattejurist. Vad heter han? Vi vill inte gå ut med den informationen just nu. Vad hade han för motiv och finns det någon koppling till Lisbeth Salander? Att det skulle finnas någon koppling till Salander kan vi bestämt dementera. Det här tycks handla om en ensam gärningsman som har agerat utifrån en helt egen paranoid föreställningsvärld. Han har skickat en mängd förvirrade brev till bland annat kända politiker och media där det förekommer dödshot mot Alexander Salashenko. Säkerhetspolisen håller på med analysen, men allt tyder på att mannen var psykiskt sjuk. Så långt polisens presskonferens i eftermiddags. Vi återkommer också senare sändningar till händelserna på Sahlgrenska sjukhuset i Göteborg. Jajamän, handbiff idag. Härligt. Varsågod. Tack, tack. Lisbeth. Lisbeth. Behöver du hjälp? Nej, tack. Ät nu ordentligt. Jag tänker inte köra hem ikväll. Jag har bokat ett rum. Vill du sova över? Mm. Jag är helt slut. Så skitdåligt på relationen. Ja, men då sover vi bara. Det är fjärde gången när bilen är på samma plats. Är du säker? Ja. Hade ni tänkt lösa det här nu? Vi kunde inte förutse allt. Och nu har bevakningen på Sahlgrenska skärpt. Tacka fan för det! Hur i helvete ska ni kunna undvika en rättegång nu? Jag tror inte vi kan det. Lyckta dörrar. Och ett psykiatriskt utlåtande som spärrar in henne för all framtid. Hon måste dömas för mordförsöket på Salashenko. Mm. Och till sluten psykiatrisk vård. Och varför inte här på Sankt Stefans? Ja. Om inte annat för hennes egen skull. Och åklagaren, vad heter han?
Ekström. Ingen stjärna, men ambitiös. Vi kan hantera honom. Och Björks utredning, kopiorna? Vi plockar in dem nu. Ja, det borde ni väl kunna klara av i alla fall. Mm. Du oroar dig för mycket. Och det där blonda muskelberget som arbetade åt Salatjenko. Vad har hänt med honom? Ronald Niederman. Han är på flykt. Men det lär väl bara vara en tidsfråga. Det är Lisbeth Salanders halvbror. Salatjenko hade en affär med en kvinna i Hamburg. Det är ett med fan som ett grekiskt drama. Salatjenko försöker skjuta sin egen dotter medan hennes bror hjälper till. Och sen återvänder hon från det döda för att slå en yxa i huvudet på sin far. Jo, så kan man ju välja att se det. Jag hör av mig. Björks utredning. Ja, men det är lugnt. Jag har en hemma. Jag gör en kopia. Men Annika, ja. Jag ringer upp dig. Mansky. Hej, Mikael Blomqvist. Jag tror jag behöver din hjälp. Vad är problemet? Någon jävel har brutit sig in i min lägenhet. Det kan vi hjälpa dig med. Kan jag ringa upp dig när jag kommer till kontoret? Ja, ja visst. Ring mig på mobilen. Fint. Hej. Åtalet mot Lisbeth Salander är inget komplicerat ärende. Nej. Även om målsägaren Alexander Salatjenko själv är död. Men skulle hela sanningen om Salatjenko-fallet komma ut skulle komplicera rättegången på ett olyckligt vis. Ytterst handlar det om människoliv, om Sveriges relation till främmande makt och om säkerhetspolisens hemliga kontakter. Ja, jag läste väl utredningen mest som en bakgrund. För åtalet mot Lisbeth Salander så har det ingen större relevans. Och nu har ju RO dessutom dragit in den. Exakt. Men delar av utredningen kan vara användbara. Särskilt som Lisbeth Salander försökt mörda sin far tidigare. Vi ska se om du kan få tillgång till den delen. Ja, ja, det kunde man kanske ha nytta av. Då ska jag se till att du får den. Vem är din chef? Du får nöja dig med att mina instruktioner kommer från högsta ort. Och det innebär också att du inte kan tala med någon annan än mig om det här. Jag ska vara ytterst diskret. Anders Jonasson. Ja.
Mitt namn är Peter Teleborian. Jag är överläkare vid Sankt Stefans psykiatriska klinik i Uppsala. Jag skulle behöva ha ett privat samtal med dig. Det gäller en av dina patienter, Lisbeth Salander. Jaha. Ja. Okej. Jo, jag har haft hand om henne sedan hon var 12 år. Och har en mycket god insikt i hennes sjukdomsbild. Hur ser den ut? Jo, Lisbeth lider av en allvarlig psykisk störning. Hon har uppenbara vanföreställningar med tydliga paranoida och schizofrena drag. Och som alla sociopater saknar hon helt empati. Ja, enkelt uttryckt. Ja, jag uppfattar henne som sluten, men inte som paranoid sociopat. Hon är extremt manipulativ. Det ingår i sjukdomsbilden. Hon visar dig det hon tror du vill se. Ja, som du förstår så känner jag stor oro för hennes psykiska tillstånd. Ja, det förstår jag. Så jag måste få träffa henne för att i första hand göra en utvärdering av hennes tillstånd inför rättegången. Tyvärr, det kan jag inte hjälpa dig med. Jag har det medicinska ansvaret för Lisbeth och min bedömning är att hon inte är stark nog att träffa någon annan än sin advokat. Jag har åklagarbeslut på att få träffa henne. Jag hoppas på att få slippa bli formell så här kollegor emellan, men nu får jag väl bli det. Som läkare borde du känna till att det är min bedömning och mitt ord som gäller här, oavsett åklagarbeslut. Så jag får be dig ha tålamod i väntan på att jag ändrar min medicinska bedömning. Nåväl. Jag hade hoppats på ett mera professionellt bemötande. Kan vi verkligen utesluta att regeringen har känt till det? Ja, då måste jag veta om att en rysk spion hoppar av till Sverige. Något annat är absurt. Ja, verkligen. Se, vi hade borgerlig regering 1976 när Salashenko hoppade av. Va? 30 år sedan och ingenting har läckt ut. Så det skulle aldrig gå att hålla hemligt så här länge om massa politiker kände till det. Herregud, alla skriver ju memoarer nu för tiden. Vad är samma med Säpo? Det skulle läckt förr eller senare. Det måste vara en liten hemlig grupp som agerar på egen hand. Med stora resurser och inflytande. Men om ingen har läckt om den här verksamheten eller gruppen på över 30 år. Jag menar, var ska vi börja gräva? Ja, det bästa var det ju Evert Gullberg. Om vi kan få fram mer på honom kanske kan leda någon vart. Men det är svårt. För det får inte ta tid. Så Millennium kommer i kläm. Så tidningen måste ut samtidigt som rättegången. Hur mår jag? Helt klart på bättringsvägen. Vi pratar med sjukgymnasten och se till att du får lite hjälp och komma igång försiktigt med rehabiliteringsträning. Jag behöver ingen hjälp. Det tror jag nog inte pillar på sårskorpan. Och så tycker jag att du ska äta lite bättre. Jag borde göra någonting åt maten på det stället. Maten? Ja, kan jag fixa en pizza eller något? Ja. Pizza vet jag inte om det står på landstingets menyer. En doktor, Peter Teleborian, var här och ville träffa dig. Men ni hade haft kontakt tidigare, sa han. Han fick i alla fall gå med oförrättat ärende. Bra.
Den här var tydligen till dig. Vi sågs på sjukhuset. Det var samma natt som Lisbeth Salander kom in. Ja, jag minns det, ja. Ja, jag vill prata med dig om en sak. Jag lämnar inte ut någon information om Lisbeth Salander. Om det är det du är ute efter. Nej, det är inte det handlar om. Jag vill ge dig information om Lisbeth. Viktig information. En sån konspiration, det... Du får ursäkta, men det låter helt osannolikt. Ja, och jag förstår man kan tycka det. Men jag försäkrar dig, allt är sant. Allt kan dokumenteras. Jag tänker också publicera hela historien. Och samtidigt håller jag på att bygga upp Lisbeths försvar inför rättegången. Och det är därför jag är här. För jag tänker be dig om en sak. Jaha, vadå? Lisbeth har hemligheter. Privata. Som hon skulle kunna behöva i sitt försvar. Och för att komma åt bevisen skulle hon... Ja, hon skulle behöva den här. Åklagarna har lagt restriktioner. Jag vet, och det är därför jag frågar dig. Hej. Hej. Hur känns det? Okej. Kan jag få känna lite på dig? Ja. Har du ont? Nej. Hur är det med huvudvärken? Okej. Det försvinner mer och mer. Ja, bra. Poliser från Stockholm har ringt igen. Hans Faste hette han den här gången. Presenterar sig som spaningsledare. Verkar oerhört angelägen om att få komma hit och förhöra dig. Kan du böja huvudet bakåt själv lite så bara? Det var inte för långt. Så. Ja, jag blir rätt irriterad på att de är så påstridiga. Jag kan inte hänvisa till ditt medicinska tillstånd så länge till. Du börjar bli för frisk. Förstår du? Ja. Men jag sa att du behöver ett par veckors rehabilitering till. Och efter det så kommer du bli förflyttad till häktet i Stockholm. Okej. Okay. Förlåt om jag frågar, men jag har sett den här tatueringen du har på ryggen. Den verkar ganska stor. Varför har du gjort den? Varför frågar du det? Ren nyfikenhet. Av privata skäl som jag inte vill prata om. Okej. Okay. Förlåt. Oh, wow. Måste ha gjort ont det där. Tagit tid. Ja, gjorde både ont och tog tid. Ursäkta. Lisbeth Salander kommer att föras från Sahlgrenska sjukhuset i Göteborg till Kronobergshäktet i Stockholm så snart hennes tillstånd tillåter. Det uppger polisens presstalesman. Rättegången är planerad till början av november i år.
Ekot 23 nyheter med Gunilla Hansen-Bering. Plägg, är du där? Okej att ge dividend till Annika, men skriv inget om våldtäkten. Det gör jag själv. Det räcker. Har kontaktat Plague angående Teleborgen. Han kontaktar dig om han hittar något. Jag har kopplingen till regeringen. Ja, det är väl det som jag gissa vem som besökte statsministern på regeringskansliet den 5 oktober 1976. Ingen? En Evert Gullberg och någon som kallade sig för Hans von Rottinger. Och de var där 3 veckor efter Salashenko hade hoppat av till Sverige. Hur fick du reda på det? Jag kollade med diariet på regeringskansliet och de bokförde varje besök där. Och då fanns det ett enda besök den 5 oktober 1976. Bra där, Christer. Men det måste bevisas. Vi kan ju inte bara påstå att de var där för att informera om Salashenko. Fanns det några anteckningar? Nej, naturligtvis inte. Det är bara namn och datum. Ja, hur går vi vidare nu då? Jo, vi måste sikta in oss på nivån under, på statssekreterarna. Det fanns 2 stycken som jobbade där 76, som kan ha vetat om det här. Har vi några namn? Mm. Den ena är död och den andra är pensionerad ambassadör. Han heter Bengt Janryd och bor utanför Grisslehamn. Man borde ta ett snack med honom. Ja, bra, jag tar det. Jag kan materialet bättre än du, jag är farligare för honom. Det är ju bara det jag säger. Jo, jag hör vad du säger. Adressen. Ja. Jättebra jobb. Du måste ha förstått att det var Gullberg som sköt Salashenko, eller hur? Vad, du läser ju tidningarna. Jo. Ja. Och varför ringde du inte polisen? Jag väntade att de skulle kontakta mig. Ja, det låter lite bekvämt tycker jag. Jag hade ingen aning om det här med hans dotter. Det är fruktansvärt att hon har blivit utsatt för. Men jag kan försäkra att statsministern inte visste om det här. Och inte jag heller. Nej, du får övertyga mig och Millenniums läsare om det. Jag förbjuder dig att använda mitt namn i det här sammanhanget. Får inte nämna det. Jag har inte haft någonting med den här verksamheten att göra. Det jag läser här är helt nytt för mig. Okej. Okay. Nu har du läst en del av det material som vi tänker publicera. Vi har mycket, mycket mer. Allt kan bevisas, allt kan dokumenteras. Jag har inget intresse av att hänga ut dig som person. Men du har ett ansvar och en skuld. Så jag ger dig ett val. Antingen berättar du nu eller så gömmer du dig bakom sekretessen. Det där kallar jag utpressning. Men du kan kalla det vad du vill. Berättar du så lovar jag att inte publicera ditt namn. Statsministern hade kontakt med Evert Gullberg och Hans von Rottingen. Mm. Hade du också kontakt med honom? Ja. Det var en man till. Clinton hette han. Som den amerikanske president. Clinton? Ja. Och hur ofta träffades ni? 10-tal gånger under min tid som statssekreterare. Men jag fick inte veta någonting.
bara att Salashenko samarbetade och att informationen han lämnade var ovärderlig. Och vem tog över kontakten efter regeringsskiftet? Det vet jag inte. Så du överlämnar inte det då? Nej. Och du skrev ingen rapport? Nej. Nej, allt var ytterst hemligt. Jag fick inte ens föra minnesanteckningar på våra mötet. Så i praktiken betyder det att alltså ingen efterkommande regering hade en aning om att det fanns en sovjetisk avhoppare i Sverige? Det låter konstigt, men det kan vara så. Ja, ja. Vad är det, Plague? Hallå, jag har ett problem. Hallå. Jag har gått igenom Teleborians hela hårddisk och hans mailbox, men det finns ingenting där. Ingenting? Ingenting som rör dig eller rättegången. Det enda som skulle kunna vara något är två korta mail från någon... Jonas på Hotmail. PSU 1 klart nästa vecka. Det är från den 20 september i år. Och det andra är lika kort. PSU 2 klart imorgon. PSU. Psykiatriskt utlåtande. Eller? Ja, det skulle kunna vara det. Inga filer? Nej. Har han skickat något så har han inte gjort det från sin jobbdator. Förmodligen så har han en bärbar med mobilt bredband. Kan bli svårt att komma åt. Men inte omöjligt. Vid rätt tillfälle är allting möjligt. Jag håller koll på hans mailbox. Mm, gör det, bra. Men du, ring inte någon mer. SMS eller mig, ja. Okej, okay, hej. Hej, Mikael Blomqvist. Jag heter Monica Figueroa. Jag kommer från RSB Säk, författningsskyddet. Jaha. Jag är här för att bjuda in dig till en pratstund i lugn och ro. Ja, det är en vänlig inbjudan. Du riskerar ingenting. Får man hämta posten? Det får man. Får jag ett par rena fillingar? Absolut. Torsten Edklint, författningsskyddet. Blomqvist. Varsågod och sitt. Ja, du förstår säkert varför vi vill träffa dig. Så låt oss gå rakt på sak. Vi har fått bekräftat att det existerar en hemlig grupp, en konspiration, inom en exceptionellt känslig del av statsförvaltningen. Igår kväll hade jag ett möte med statsministern som resulterade i att vi kommer att göra en fullständig utredning av det här. Vilket innebär? En fullständig utredning. Resultatet av den kommer att överlämnas till riksåklagare som får bedöma om åtal ska väckas. Men innan dess så måste vi ha tid att identifiera vilka som är inblandade i det här. Ja, det förstår jag. Och var kommer jag in då? Vi vill veta när du tänker publicera. För om det sker innan utredningen är slutförd så kan det äventyra hela operationen. Och när tycker ni att jag kan publicera då? Ja, det... Där kan ju naturligtvis inte råda över det. Det bestämmer du helt själv, men... Jag ber dig att samarbeta. Jag kan ju säga så här att jag är asförbannad på staten, regeringen, Säpo och några andra jävla skitstövlar som spärrar in en 12-årig flicka utan grund på mentalsjukhus och får henne omyndig förklarad. Jag är själv mycket upprörd över vad som har hänt Lisbeth Salander. Men de ansvariga kommer att straffas.
Men innan dess så måste vi identifiera vilka som är inblandade. Ja, och det vill jag med. Men jag vill också få Lisbeth Salander frikänd och myndigförklarad i en kommande rättegång. Ja, där kan ju vare sig vi eller regeringen ingripa, som du förstår. Under förutsättning att jag får insyn i utredningen så berättar jag vad jag ska publicera och när. Information mot information. Det här kan lösas ganska enkelt. Vi bestämmer själv vilka medarbetare som vi rekryterar till utredningen. Vi skulle kunna anlita Mikael Blomqvist som en extern konsult. Evert Kullberg. Har du fler namn? Hans von Rottiger och Fredrik Clinton. Den ena är död och den andra är pensionär. Och båda var aktiva i gruppen innan 70-80-tal. Gruppen? Ja. Skulle vi kunna ge den ett arbetsnamn? Vi kanske kan kalla den sektionen eller... Sektionen? Mm. Ja, visst. Hur har du fått fram de här uppgifterna? Det var en bra källa. Kan vi behålla det här stället tills vidare? Absolut, jag fixar det. Jag låg fastspänd vid sängen med läderremmar. Peter Teleborian stod in till sängen. Han luktade rakvatten. Jag hatade hans lukt. Jag hörde hur hans andhämtning förändrades och såg hans mun röra sig när han böjdes över mig. Men jag uppfattade inte längre vad han sa. Jag hatade hans mun. Det var den natten jag fyllde 13 år. Någon hade gjort inbrott i huset bredvid. Men det verkar lugnt, polisen är här. Vill du ha någonting som hjälper oss om dem? Lisbeth försökte vid flera tillfällen berätta för sociala myndigheter om Salashenkos misshandel av hennes mor. Men ingen tog den 10-åriga flickans anklagelse på allvar. För att rädda sin mor försökte till slut Lisbeth döda sin far genom att kasta ett mjölkpaket fullt av bensin i ansiktet på honom och sen en brinnande tändsticka. Då reagerade samhället. Men inte genom att straffa Alexander Salashenko. Det var istället Lisbeth som bestraffades. 12 år gammal låstes hon in på Sankt Stefans mentalsjukhus i Uppsala. När hon släpptes ut omyndigförklarades hon och sattes under förvaltarskap.
det är jag. Varför ringer du? Teleborgen möter den där Jonas klockan 4 vid ringen på centralen. Och vad är klockan? Snart halv. Fan. Hej, ska jag ta lite blodprover på dig? Jag ska bara gå på toa. Mm. Christer? Jag är ju mitt i trappan. Ja, just det. Jag ser det nu. Jag är precis nedanför. Jag ser Teleborgen vid ringen. Christer, gå fram. Jag stannar här. Okej. Ja. Ja, du borde se honom snart. Svart lock. Ja, jag ser honom nu. Han står där och väntar. Ta ett lugnt. Bara ha koll på honom. Inte för nära nu. Nej, det är lugnt. Jag har koll. Det kommer någon nu. Det måste vara den där Jonas. Grå jacka, medelålders. Känner ni inte igen honom? Vänta, nu går de. Vad ska jag göra? Ska hänga på? Häng på, häng på! Nu går rakt igenom. Ut mot Vasagatan. Häng på! Här är Monica. Det är Mika. Teleporten har ett möte med person så jag tror kan jobba för sektionen. Va? Nu? Ja. Okej. Var då någonstans? Jag är på Vasagatan. Kommer du? Okej. Ja, jag kommer. Jag hänger på. Det är Monica här. I 05:30. Jag behöver en slagning på en bil. Vi har fattat. Som gick in i samma port för 4 timmar sedan. Vem då? Fredrik Clinton. Eller var det hans utlåtande? Ett utkast. Det behöver bearbetas, men det ser bra ut. Teleborgen går från ett möte med Jonas Sandberg från sektionen till ett möte på polishuset. Med vem? Då ska vi se. Här har vi Jonas Sandberg. Han kom till SÄK 1998 till kontraspionaget. 2001 så omplacerades han i en hemlig befattning utomlands. Enligt våra egna papper så ska han vara på ambassaden i Madrid, men där har man aldrig hört talas om honom. Här har vi fastigheten på sektionen. Det är bostadsrätter, 6 våningar, 23 lägenheter. Jag har gjort en slagning på samtliga hyresgäster, men ingen annan som sticker ut. Utom här, lägenheten högst upp. Jaha. 11 rum och kök, ägs av ett företag som heter Bellona. Ägarna bor utomlands. Jaha, kan man få upp en kamera? Ja visst, har vi tillstånd? Ja, det ordnar jag. Om du ser till att fixa fram en teckarna. Ja, eller nej, förresten, jag tar en hemifrån. Hej.
Står jag? Ja. Jag kommer tillbaka. Jag är strax klar. Jag ville bara förvarna att polisen kommer imorgon. Okej. Okay. Jag skulle förmodligen kunna dra ut på flytten ytterligare några dagar, men mina kollegor skulle undra. Gör inte det. Säkert? Ja. Du verkar inte särskilt oroad. Nej. Jag har en present till dig. Varför det? Du har varit en av mina mest underhållande patienter på länge. Om du får tråkigt på häktet, senaste skriket inom DNA-forskning. Din mobil. I chokladasken. Teleborian kommer att skriva ett expertutlåtande. Och där kommer han att komma fram till att du är i behov av sluten psykiatrisk vård. Åklagaren kräver det, så det är inget konstigt med det. Men det gör att vi måste anlita en egen expert som kommer med ett eget utlåtande om dig. Men Lisbeth, det är för ditt eget bästa. Jag pratar inte med någon psykdoktor. Jag har redan sagt det. Hoppas de passar. Men enda som förlorar på den här inställningen, det är du själv. Men Lisbeth. Misstänkta Lisbeth Salander förflyttades idag med poliseskort från Sahlgrenska sjukhuset i Göteborg till Kronobergshäktet i Stockholm. Enligt åklagare Rickard Ekström är rättegången i Stockholms tingsrätt planerad till den 6 november. Som tidigare rapporterats står Lisbeth Salander åtalad, misstänkt för mordförsök på sin far Alexander Salatchenko, som senare brutalt mördades på Sahlgrenska sjukhuset. Enligt polisens presstalesman kommer det att råda förhöjd säkerhet i samband med rättegången eftersom det förekommit hot under polisens utredning. Sonny, när fan kom du? Ja, i morse kom jag ut.
Magge också? Nej, han blir nog kvar ett tag till, tror jag. Schysst att se dig. Polisen gjorde husrannsakan samma dag som ni greps. Ja, ja, alltså de hittar ju ingenting. Ja, sen kom den där blonde saten hit och ville ha hjälp med ett gömställe. Ja, din och Magges polare. Nej, det är fan inte min polare. Han är ju för fan lyst i hela Sverige. Ja, men det var ju därför han behövde ett gömställe. Ja, så jag skickar hem honom till Viktor. Det är jag, Sonny. Vem var det? Vem fan var det? Nej. Nej, det är man. Viktor. Viktor. Nej, det är man. Ska fan dö för det här. Ska fan dö för det här. Han ska fan dö för det här. Lisbeth Salanders självbiografi. Om någon kan bevisa det som står här då? Omöjligt. De har inga sådana bevis. Ja, Blomqvist är ingen dumskalle. Inte Rika Berger heller. Vi måste kanske gå grundligare tillväga för att komma åt dem. Tryck på den gröna. Vi har inte så mycket tid. Vi får öka trycket helt enkelt. Vems tur är det idag då? Är Malins tur, va? Okej. Okay. Hej, hur går det? Hej. Är det okej med sushi? Nej, inte sushi, inte fisk. Kyckling teriyaki för min del i så fall. Ska jag hämta lunch till dig, Micke? Nej, jag har inte tid. Okej. Okay. Erika, 8 bitar. Får byta batteri med dig, mitt alla nu. Ja, hur som helst. Jag hittade jag en bild på honom. Det är arkivet, den är klockren. Det är som får det. Det är någon annan ny, men jag tror att det är samma som förra gången. Har du fått många sådana här? Fick jag det förra veckan också. Men varför har du inte sagt något för? Jag tog det inte på allvar. Ja, jag ska se om jag hinner imorgon. Va? Ja. Vi håller här mellan oss, så pratar vi mer om det senare idag. Okej, får jag ta den här? Ta den. Vill du ha 8 bitar? Jag är inte så hungrig idag faktiskt. Hoppar det. Ja, du ska till förhör. Ja, då möts vi då äntligen. Ekström, åklagare. Vi kan väl betrakta det här inledande lilla mötet mer som ett samtal än som ett förhör. Det är ett sätt att bringa lite ordning i den här minst sagt komplicerade historien. Jag utgår från att du inte har något emot det. Anklagelserna mot dig är ytterst allvarliga. Men som åklagare så har jag att ta hänsyn till allt som kan betraktas som förmildrande omständigheter. Det är viktigt att du är medveten om det för din egen skull. Det här är en enkel fråga. Du behöver bara svara ja eller nej. När du åkte ner till Gosseberga för att träffa lilla pappsen, hade du redan då planer på att döda honom? Ja, då får jag väl be advokaterna en gång till då, att försöka få Salander att svara på några frågor.
Och då får jag upprepa en gång till att det är min klient själv som bestämmer om hon vill svara på några frågor eller inte. Jag skulle nog vilja be advokaten att ta ett allvarligt samtal med fröken Salander. Och det säger jag för hennes egen skull. Jag blev förvånad över att hon var så liten och späd. Hon var ju som en liten flicka bara. Rättegången är fastställd onsdag den 13 och till dess måste tidningen vara klar. Mm, och vi måste lämna till tryck veckan innan senast. Jag begriper inte hur det ska gå till. Vad vi får hjälpas åt. Du och Malin skriver om bakgrunden på Trelleborgen och lite om historik om Sankt Stefan. Så jag vill ha runt 30 sidor. Är det okej? Okay? Ja, det är väl okej. Okay. Ja, så var det en annan sak också. Jag har fått 2 anonyma hotmail den här senaste veckan, så vi tänkte bara att ni också skulle känna till det. Hotmail? Fy fan. Vad är det för jäkla idiot som har skickat det här? Har vi polisanmält det här? Nej. Jag vill inte ha poliserna. Inte. Men det här är ju ett allvarligt hot mot Erika ju. Ja, men för fan, vi tar väl lika stort allvar som du. Jag vill inte ha polisen här på redaktionen. Så du menar att vi ska skita i det här? Ja, men för fan, Christer, det är ju inte det jag säger. Jag tänker lösa det här på mitt sätt. På ditt sätt? Vad är ditt sätt då? Ja, men fan, du vet väl lika väl som jag att polisen skiter i sånt här. De gör inte ett skit. Men snälla, sluta. Herregud. Får jag inga fler så ingen skada skedd. Det här, nu tycker jag vi lämnar det här. Nästa punkt. 30 sidor. Janini, hur är det med lite Salander? En kommentar. Vad säger du om anklagelserna? Vad säger du om anklagelserna? Jag har inga kommentarer, det händer just nu. Men du ska ju ändå försvara nu. Du måste ju tycka någonting, säga någonting. Ja, hej älsklingar. Hej. Sitter ni här? Ja. Förlåt att jag är sen. Bra att ni har käkat. Det här kan du ha glädje av. Det är Lisbeths självbiografi. Va? Någon skriver den? Spelar ingen roll. Bjurman? Är det Lisbeths förvaltare? Vad är det här? Det är en film. Du får se själv. Lisbeth har gett sitt godkännande för att använda sig rätt i gången. Och nu behöver det. Ja, hon bedöms kunna delta i förhör, så att rent fysiskt så är hon väl hyggligt återställd. Men inte psykiskt då, eller?
Ja, men det är väl allmänt känt att Lisbeth Salander under flera år har vårdats på mentalsjukhus. Vilket sjukhus var det? Så du menar alltså att Lisbeth Salander fortfarande är psykiskt sjuk? Det är inte en diagnos som jag kan ställa naturligtvis. Men jag har begärt psykiatrisk undersökning för att få svar på den frågan. Vilken läkare kommer göra det? Det kommer att bli Dr. Peter Teleborian, chefpsykiatriker på Sankt Stefans sjukhus i Uppsala. Peter Teleborian, vilken överraskning. Vården av Lisbeth Salander. Finns det risk för rättegång med sjukdom? Nej, det tror vi inte. Polisutredningen fortskrider som planerat. Då rättegången genomförs i början av november. Christer. Är det från samma avsändare? Ja. Det kommer att bli värre nu för er alla. Vadå? Är det vi då eller? Vad har Micke gjort för att spåra avsändaren? Jag vet bara att han har ringt någon. Ja, det har inte hjälpt. Det är inte bara dig som det gäller. Det är för fan inga att anmäla det här. Vi kan inte sitta som någon jävla idiot och bara vänta på att det smäller här. Jag vill prata med Mikael först. Ja, då ringer jag. Nej, det gör du inte. Jag är ansvarig utgivare och det är jag som har fått mejlen. Jag tänker inte gå bakom ryggen på Mikael. Vi måste hålla ihop. Och vara eniga. Särskilt nu. Jag ringer Mikael. Hej, du har kommit till Mika Blomqvist. Jag kan inte svara nu, men tala in ett meddelande efter pipen. Micke, vad fan är du någonstans? Jag har fått ett till hot mejl. Nu handlar det inte bara om mig. Det här börjar kännas jävligt obehagligt. Fattar du? Ring tillbaka nu. Hej, Lisbeth. Du ska veta att jag är ledsen över att du har hamnat i den här situationen. Jag ska verkligen försöka hjälpa dig på alla sätt jag kan. Min förhoppning är att vi ska kunna arbeta tillsammans, du och jag. Jag tyckte vi lärde känna varandra ganska bra, du och jag, under den där tiden. Du var en envis och ovanligt svårbehandlad 12-åring. Du bet mig i fingret en gång. Kommer du ihåg det? Du förstod aldrig att beröring kan vara en del av behandlingen som skapar närhet och förtroende. Det gäller särskilt barn. Inser du att jag är den person som har störst möjligheter att hjälpa dig? Gör det. Hej, är du Karin? Jag försökte ringa din mobil flera gånger. Varför svarar du inte? Jag satt och skrev så jag stängt av. Samma avsändare. Christer försökte ringa polisen idag. Men jag hindrar honom. Vi måste lösa det här nu, Mikael. Du och jag driver den här tidningen. Men vi har ju ansvar för de som vi har anställda. Det gäller ju inte bara dig och mig längre. Jag har varit i kontakt med en av Lisbeths hackerkompisar, Plague. Ja, så då behövs det ingen polisanmälan då? Alltså, om det är någon som kan hitta den där avsändaren så är det han. Men det kommer ta lite tid. Det går snabbare än bättre än polisen. Och har vi kommit så långt? Pratar vi dagar? Eller veckor? Eller? Alltså, ärligt talat, jag vet inte. Om vi utgår ifrån att Millennium har något att publicera, vad kan de ha? Värsta tänkbara scenario. Att de har en kopia av Björks utredning.
Men de kan inte veta något om vår verksamhet. Men han har hög trovärdighet. Det har tidningen också. Man kanske kan sänka den trovärdigheten på något sätt. Hur som helst. Vi måste se till att få ett slut på det här en gång för alla. Kvart över tre i natt. Och hade låst in sig i ett rum på övervåningen. Vi var där 20 minuter senare. Har ni någon spår? Det tog polisen hand om. Vi installerar alarm i huset just nu. Erika, berättade också om hotmailen. Det antagligen så hänger samman med det som är i natt. Ja, jag har en kontakt som försöker spåra dem. För jag vill inte blanda in polisen. Det är dags att göra det nu. Det här handlar om fysiska hot, både mot dig och Erika. Mot mig? Ja, mot dig också. Ditt tysta larm i lägenheten gick på i natt. Han var inne i 17 minuter. När vi sökte igenom lägenheten så hittade vi 180 gram kokain gömt i en av dina högtalare och 120 000 kronor kontanter. I din garderob. Men vad fan? De försöker komma åt dig, Micke. När de inte kan komma åt tidningen. Ligger ju kvar? Pengarna ligger kvar. Det andra är utbytt. Nej, jag måste ringa Erika. Jag tror att hon sover. Erika? Ja, hej, det är jag. Hej. Ja, jag vet vad som har hänt och det är för jävligt. Jag vill att vi ses nu. Kan jag komma hem till dig? Nej, du ska inte komma hit. Men jag vill att vi pratar igenom det här sen. Jag vill ses nu. Jag måste försöka sova ett par timmar, men... Klockan tre. Samir Skryta. Kommer du? Eller kommer du inte? Klockan tre och jag kommer. Bra. Hej. Hej. Ja, men då drar jag iväg de här sidorna till tryckeriet. Ja. Har vi inte hört någonting från Erika? Jo, jag pratade med henne förut. Hon mådde dåligt i natt, så hon ville sova idag, som hon hälsar. Hur mår hon nu då? Vad bättre. Jävlar, jag måste sticka. Har de fått flera hotmejl? Ni har verkligen gjort ett kanonjobb med numret, allihop. Ska ni med och ta en bärs sen? När jag möter på Sami, så vi får se. Ja, det finns alltså en osäkerhet kring hur flera av de här personerna är knutna till sektionens verksamhet. Dessutom kan det finnas fler som vi ännu inte känner till. Men nyckelpersonen har vi identifierat och de kommer att gripa i en samordnad aktion som... Ja, information om det får ni senare. Nu är klockan 3:10. Jag föreslår att vi tar paus och samlas här igen om en timme. Har det hänt något under dagen? Clinton har varit på dialys och de övriga kommer ha gått. Jonas Sandberg är den enda som har varit social. Klockan 10:30 så var han och träffade två personer på en pizzeria i Bredäng. Jaha, vilka träffade han då? Det är nya ansikten för mig. Det är Balkan, Stuk. Men det är ju bröderna Nikolic. Va? Ja, Tommy och Miro Nikolic. De kom från Serbien men har bott i Huddinge. Jävligt otäcka typer. De var shooters under inbördeskriget. Men Miro, han är lys för misshandel för ett år sedan.
De bor ju mest i Serbien så... Mikael. Tjena Samir. Förlåt, jag är sen. Hur mår du? Vad tror du? Varför ringde du inte natt? Vad skulle du kunna göra? Jag ringde Milton Security för jag behövde hjälp. Vi backar nu, Micke. Samir skulle ta på sig och koppla mig snabbt, tack. Jag har stoppat tidningen. Jag har ringt tryckeriet. Har du ringt tryckeriet? Det gäller Malin och Christer också. Deras säkerhet. Har du ringt tryckeriet? Jag vill inte ha det på mitt ansvar. Det är för farligt. Fan, helvete, helvete. Micke, du har telefon. Nej, inte nu. Men det gör visst riktigt. Förlåt! Helvete, torka av det lite. Hur är det? Ta ut Blomqvist och bär dig fort som fan. Ut med dem, jag förklarar sen. Går ut genom köket. Köket! De båda poliserna som var lediga och kom till restaurangen för att äta kände igen de två bröderna, varav den ene var efterlyst för misshandel. Skottlossning utbröt när de skulle gripas, men ingen människa skadades. De två bröderna är nu misstänkta för mordförsök. Satan! Jag pratar med Christer och Malin. De kan ju inte vara på redaktionen efter det här. Vi kunde också ha dött idag, Mikael. Båda två. Det finns ingen jobb som är värt att dö för. Vi vet inte om de bara tänkte döda dig, Mikael, eller om Erika också skulle dö. Men tanken måste ju ha varit att polisen efteråt skulle ha hittat narkotikan och pengarna i din lägenhet och kopplat ihop det med någon jugoslavisk knarkuppgörelse. De andra på redaktionen. Nej, vi har bestämt att stänga redaktionen några dagar tills rättegången är över. Ja, vi skjuter på utgivningen av tidningen också. Jaså? Ja. Så föreslår jag personskydd både för dig och Erika. Nej, jag vill inte ha någon som är efter mig. Ja, vi får se hur det går nu då. Har du haft någon kontakt med henne? Ja. Mikael, vad är det som händer? Kommer jag i första hand att yrka på psykiatrisk vård för Lisbeth Salander och i andra hand ett kännbart fängelsestraff. Brukar det inte vara tvärtom något? Jo, men i det här fallet så
känns ju det psykiatriska utlåtandet så otvetydigt så att jag känner inte att jag har något alternativ. Okej, tack så mycket. Ja, rättegången mot Lisbeth Salander inleds alltså här i Stockholms tingsrätt idag klockan 13 om en dryg timme. Den beräknas pågå i 3 dagar och intresset från både media och allmänhet är stort som ni kan se. Både polis och åklagare har under förundersökningens gång lämnat information till media medan försvaret har vägrat. Herregud, är det dags? Usch, jag har inte sovit en timme i natt. Det kommer gå bra. Ja, visst. Det kommer gå bra. Så. Tack. Vi ses sen. Hej. Och jag kan ju bara beklaga att Lisbeth Salander inte har yttrat ett enda ord under de 7 förhör som har hållits med henne. Den omständigheten försvagar emellertid inte någon av åtalspunkterna. Tack. Då lämnar jag ordet till advokaten. Tack. Från försvarets sida avvisar vi samtliga åtalspunkter. Vi kommer att visa att åklagarens påståenden är felaktiga- och att min klient har utsatts för grova rättsliga övergrepp. Jag kommer att begära att min klient förklaras oskyldig, att hennes förvaltarskap upphävs och att hon omedelbart försätts på fri fot. Tack. Har åklagaren något att tillägga? Ja, av flera skäl så vill jag begära att förhandlingarna förs bakom lyckta dörrar. Det handlar ju dels om en utsatt människas psykiska tillstånd och välbefinnande och dels om material som fortfarande är sekretessbelagt och i vissa delar kan komma att beröra rikets säkerhet. Ja, då ska vi börja med att försöka bringa lite klarhet i hur det kom sig att du åkte till Gosseberga för att försöka döda din far, Alexander Sarachenko. Ska vi uppfatta din tystnad som att du fortfarande inte vill svara på frågor? Jag svarar gärna på frågor. Jaha, ja då kanske du kan svara på frågan. Jag har inte uppfattat någon fråga. Jag frågade om du åkte till Gosseberga i akt och mening att döda din far. Du sa att du ville försöka bringa klarhet i hur det kom sig att jag åkte till Gosseberga för att försöka döda min far.
Alexander Salashenko. Det var ingen fråga, det var ett generellt påstående där du föregrep mitt svar. Märk inte ord, svara på frågan. Nej. Nej, vadå? Är svaret på frågan. Du slog en yxa i huvudet på din far, är det riktigt? Ja. Han blev allvarligt skadad och jag hävdar att detta är försök till mord. Vilken är din uppfattning? Det där var två påståenden. Vilket av dem vill att jag ska ha en uppfattning om? Om det faktum att du slog en yxa i huvudet på din far var försök till mord? Det var inte försök till mord. Det var självförsvar. Du, säg till om du behöver något. Kan du fixa cigaretten? Glöm det. Känns det med bevakningen? Jo, det är väl bra. I alla fall så länge de håller sig utomhus. Erika. Jag kunde inte göra det. Du är en egoist. Och idiot. Jag kommer stanna hemma den här veckan. Nästa vecka också. Jag måste bli säker på att jag fattar rätt beslut. Ja. Handlar det om oss eller Millennium? Både och. Tror jag. Hör av mig. Sköt om det. Salander, det är dags. Lisbeth Salanders så kallade självbiografi saknar all trovärdighet. Där finns en rad påståenden om olika personer. Det ena mer absurt än det andra. På det hela taget är allt ett uttryck för den paranoida schizofreni som Lisbeth Salander lider av. Kan du ge ett exempel? Ja, det mest uppenbara är skildringen av våldtäkten. Som hon påstår att hennes förvaltare, advokat Bjurman, gjort sig skyldig till. Hela skildringen med alla sina detaljer är ett klassiskt exempel på den sortens groteska fantasier som barn brukar uppvisa. Nu är ju inte Lisbeth Salander något barn, hon är ju en vuxen kvinna. Ja, det återstår väl att avgöra på exakt vilken mental nivå hon befinner sig. Men i sak har du rätt. Jag förstår. 1993 så blev Lisbeth Salander tvångsintagen på Sankt Stefans sjukhus i Uppsala. Och under de åren hon bodde där så ansvarade du för henne. Är det korrekt? Det är riktigt. Hur många av de dygnen var hon bältad?
Alltså fastspänd i sängen? Ja, det kan jag omöjligt minnas. Men inte särskilt många. Men om du försöker att minnas på ett ungefär? Ja, möjligen ett 30-tal. Men jag förstår inte frågans relevans här. Lisbeth Salander själv hävdar att det var 381 dygn. Det är rena fantasierna. Det faller ju på sin egen orimlighet. Så hon låg alltså inte bältad under mer än ett år? Nej. Av de två som hon bodde där? Självklart inte. Försvaret har vid upprepade tillfällen försökt att få ut Lisbeth Salanders sjukjournal ifrån de åren då hon var tvångsintagen på Sankt Stefans, men utan resultat. Kan du förklara varför? Ja, därför att den är sekretessbelagd. Det är regel att den här typen av undersökningar är det. Det borde advokaten vara bekant med. Här har jag en kopia på Lisbeth Salanders sjukjournal ifrån de två åren, 1993 och 1994. Här framgår det klart och tydligt att Lisbeth Salander var bältad i 381 dygn. Advokat Giannini, jag måste ifrågasätta vad det här har för relevans för målet. Jag vill påvisa att Peter Teleborian inte talade sanning i den situationen. Advokat Giannini, de här journalerna från 93 och 94, du kan inte använda dem idag för att ifrågasätta Peter Teleborians trovärdighet. Jag förstår. Jag kände mig som en idiot. När åklagaren kommer att lägga fram Teleborians nya utlåtande så har jag ingenting att komma med. Ingenting. Hon kommer hamna på psyket igen och jag kan inte göra ett jävla dugg åt det. Vad är det här? Peter Teleborians privata dator. En USB-kopia. Förlåt, kom. Vad innehåller den? Allt ni behöver. Plus en del nasty shit. Annika, jag har allt du behöver här. Det är samarbetet med sektionen. Tack. Psykiatriska utlåtare, flera versioner, falska dateringar, mailkorrespondens. Allt. Annika,
Ja, där är det. Det var ju bra. Nej, herregud. Här kommer jag aldrig in och läsa. Du läste på lunchen. Det är datumen som är viktiga och vittnesmål understöd. Här är kopiorna. Okej, bra. Jättebra. Ja. Du, vi ses sen. Hej, hej. Aj! Du hamnade på Sankt Stefans när du var 12 år efter att ha hällt bensin på din pappa och tänt på. Ja. Varför gjorde du det? Därför att han misshandlat min mamma under flera år. Den 12 juni 1993 så misshandlade han henne så brutalt så att hon blev handikappad. Fick bestående hjärnskador. Berättade du det för någon? Ja. För de poliser som förhörde mig. För socialnämnden, för olika läkare, för en präst. Och för den där grisen. När jag kom till Sankt Stefan så försökte jag förklara för honom vad som hade hänt. Men han påstod att jag fantiserade. Och som bestraffning så bältades jag. Det där är rent nonsens. Det återigen ett exempel på att din klient saknar förmåga att skilja fantasi från verklighet. Du ljuger, din jävla gris. Lisbeth Salander, i rätten använder vi ett vårdat språk. Ja. Nu skulle jag istället vilja gå vidare med de sexuella övergrepp som advokat Nils Bjurman utsätter min klient för. Ja, men det här hör ju inte till målet. Det är ju dessutom fullständigt absurda påståenden utan tillstymmelse till bevis. Det hör visst till målet, som ett exempel på de rättsliga övergrepp som Lisbeth Salander har utsatts för. När det gäller Fredrik Clinton får vi räkna med att han kan vara på dialys, i så fall på Karolinska sjukhuset. Ni får alla här kompendiet med all nödvändig information. Jag upprepar, grupp 1, Bublanski, grupp 2, Svensson, grupp 3, Modig, grupp 4, Figueroa, grupp 5, Holmberg. Vid eventuella frågor och oklarheter vänd er till respektive operativ chef. Lycka till. Du hävdar alltså att advokat Nils Bjurman har förgripit sig på dig? Ja. När skulle det här i så fall ha skett? Inte i så fall. Det skedde tisdagen den 18 februari 2008 och fredagen den 7 mars samma år. Det står tydligt i min biografi. Polisanmälde du de här våldtäkterna? Nej. Varför inte? Polisen har aldrig tidigare lyssnat på mig när jag försökt berätta någonting för dem. Sökte du någon gång läkarvård för de skador som du påstår att du ådrog dig? Nej. Pratar du överhuvudtaget med någon om det som har hänt? Nej. Framlidne advokat Nils Bjurman har aldrig dömts för något brott. Han har aldrig polisanmälts. Han har aldrig varit föremål för någon utredning. Däremot så är det ju min uppgift att påminna om att Lisbeth Salander är diagnostiserad som paranoid schizofren. Hon har tillbringat flera år på barnpsykiatrisk klinik. Hon står under förvaltarskap sedan sin 18-årsdag. Och hur beklagansvärt det här än är så har ju det sina orsaker. Lisbeth Salander har en helt egen förvirrad världsbild. Den framträder med all önskvärd tydlighet i den här självbiografin. Ingenstans framstår hennes brist på verklighetsförankring så tydligt som där. Och det är med bakgrund av den som vi ska försöka bedöma trovärdigheten i hennes ord och påståenden. Är åklagaren färdig? Ja. Tack. Då kan advokaten lägga fram sin bevisning. Tack. Peter Tjellebojan hävdar att Lisbeth Salander ljuger om påståendena att hon har blivit sexuellt utnyttjad av advokat Bjurman. Åklagaren är av samma uppfattning. Jag ska nu visa en dokumentation på att det som Lisbeth berättat till alla delar är sant. Men först fråga dig, Lisbeth, när är den här inspelningen gjord? Den 7 mars 2008. Jag använde en dold kamera. Snäll.
Är jag också snäll? Är du snäll? Stoppa filmen. Det räcker. Varför spelar du in den här filmen? Nils Bjurman hade våldtagit mig tidigare. Han hade tvingat mig till oralsex. Han krävde mer i fortsättningen för att jag skulle få mina pengar. Det här var enda sättet att skaffa bevis mot honom. Det enda sättet att få honom att sluta. Ja. Vi tar en paus. En timmes paus. Ursäkta att jag är sen. Det är okej. Tack. Ursäkta mig, men presenterar advokaten nya handlingar i målet? Nej, det är samma handlingar som rätten redan har, med smärre men avgörande skillnader. Tänker komma till det, tack. Då lämnar jag ordet till advokaten. Tack. Ja. Ingen kan längre förneka att Lisbeth blivit utsatt för grova sexuella övergrepp av sin förvaltare, advokat Nils Bjurman. En person som hon trodde att hon kunde lita på. Och som jag sagt tidigare så illustrerar det här en typ av övergrepp mot Lisbeth. Övergreppen har både varit psykiska och rättsliga. Och den person som bär ett tungt ansvar för det här, det är doktor Peter Teleborian. Han har 1993 tillsammans med Gunnar Björk, som är en medarbetare ur en illegal grupp inom säkerhetspolisen, skrivit ett rättspsykiatriskt utlåtande som avsåg att spärra in ett farligt vittne, det var Lisbeth Salander, på en sluten psykiatrisk klinik. Det får ju finnas någon måtta på vilka anklagelser. Ursäkta mig, men nu är det jag som har ordet här. Och detta skedde alltså efter det att Lisbeth hade hällt bensin på sin far, Alexander Salashenko, med ett desperat försök att rädda undan hennes mor från misshandeln. Men de som skyddade Alexander Salashenko, de såg till att tysta ner den här händelsen, hemligstämplade utredningen. Och istället så tog man med Peter Teleborians hjälp till att spärra in Lisbeth på Sankt Stefans sjukhus i Uppsala. Men det här är ju en oerhörd anklagelse. Jag har försökt hjälpa Lisbeth Salander på alla sätt. Hon har försökt mörda... Igår föredrog Peter Teleborian för oss här i rätten sitt nya rättspsykiatriska utlåtande. Återigen avser det att tvångsomhänderta Lisbeth Salander och spärra in henne. Men precis som 1993 så är även detta ett falsarium. Det är ju fullständigt... Jag måste be dig att låta advokaten tala till punkt. Tack. Tack. Utlåtandet bygger på så kallade observationer av min klient. Och de här observationerna ska ha skett från det att hon flyttades till Kronobergshäktet den 6 oktober. Och de lär ha avslutats den 5 november. Är det korrekt, Peter Teleborian? Jag ber att få kalla två vittnen.
Ja. Känner du igen det här dokumentet? Ja. Det är det psykiatriska utlåtandet av Lisbeth Salander skrivet av Peter Telleborgen. Och det finns i tre versioner. Den första är daterad den 20 september och den andra den 1 oktober. Och det här är den tredje som är daterad den 6 oktober. Du överlämnade de här dokumenten till mig. Och jag har noterat att det första utlåtandet från 1 oktober är identiskt med det utlåtande som Peter Telleborgen fördrog för oss här i rätten igår, daterat till den 5 november. Det är minst sagt anmärkningsvärt. Min slutsats är alltså att Peter Telleborgen har skrivit de här utlåtandena innan han har träffat Lisbeth Salander. Och därmed saknar det all sin trovärdighet. Kommissarie Edklint, är det korrekt att du har fått de här rättspsykiatriska utlåtanden om Lisbeth Salander utav Mikael Blomqvist? Ja. Och vad är dina generella slutsatser när du läser igenom dem? Ja, de är falska. Av det enkla skälet att de har författats långt innan Peter Telleborgen hade tillfälle att träffa Lisbeth Salander på häktet i Stockholm. De är dessutom tillkomna i samarbete med en viss Jonas Sandberg. Det är lögn. Är det lögn? Nej, inte alls. Dokumenten är daterade och det finns utförlig mejlkorrespondens mellan Peter Telleborgen och Jonas Sandberg som visar detta. Han ingår i en illegal grupp som funnits inom säkerhetspolisen sedan mitten av 1970-talet och som beskyddat Alexander Salashenko. Samma grupp låg bakom beslutet att låta spärra in Lisbeth Salander på Sankt Stefans sjukhus 1993. Jonas Sandberg är dessutom en av sammanlagt ett tiotal personer som då har anhållits av riksåklagaren. Han är misstänkt för delaktighet i mordet på Gunnar Björk. Möjligen ytterligare ett mord. Vi har gott om bevis och flera erkännanden. Vill Peter till att börja kommentera detta? Det väntar två poliser utanför salen. De vill ta med sig Peter Telleborgen för förhör. Och varför det? Han är anhållen. Misstänkt för grovt brott mot lagen om barnpornografi. Närmare bestämt för innehav av närmare 8000 barnpornografiska bilder och filmer som finns i den där datorn. Den här är beslagtagen. Snälla följ mig här. Varsågod och sitt. Ja, rätten har inte kunnat bedöma all den information som har getts här de senaste timmarna. Men finner ingen anledning till att hålla Lisbeth Salander frihetsberövad. Du är alltså fri i väntan på dom. Ja. Är du säker på att du inte ska med till Millennium? Ja. Du kan släppa mig här fram på Folkungagatan. Du vet att det är Mickes förtjänst det här, va? Ja.
Jag måste kunna få tag på dig. Det återstår fortfarande saker att göra. Du kan nå mig på mejlen. Ja, bra. Varför gick det här, tror du? Ja, rättvisan alls en gång. Så nu blir det fest? Nu är det fest. Berätta lite, vad tänker ni göra framöver? Nu börjar det, hörni. Förlåt. Bland annat mord. Organisationen som har verkat ifrån den här våningen i Stockholm har dessutom legat bakom grova rättsövergrepp mot Lisbeth Salander. Men historien börjar redan på 60-talet. Då grundades sektionen med uppgift att vaka över nationens intressen. Formellt existerade de inte och de bedrev sin verksamhet från den här privata våningen på Östermalm. Mycket tyder på att inte ens rikspolischefen kände till denna hemliga grupp. I mitten av 70-talet rekryterade sektionen en sovjetisk toppspion som sökt asyl i Sverige. Lisbeth är frisläppt i väntan på dom. Det betyder att bli friande max villkorligt. Vadå bouppteckning? Jag arvet efter Salashenko. Jag vill inte ha någonting efter det svinet. Nej. Men du är myndig nu. Så jag behöver din underskrift i vilket fall för att visa att du har tagit emot den. Det är värdepapper för 300 000 plus att fastigheten i Gosseberg är värderat till 1,5 miljon, Lisbeth. Jag vill inte ha med det att göra. Sen är det här. Ett gammalt nedlagt tegelbruk någonstans utanför Norrtälje. Där bara tomten är värderat 150 000. Sälj skiten och skänk bort pengarna. Jag tycker att du ska läsa igenom det i alla fall. Sen kan jag sälja åt dig. Micke hälsade dig. Pizza på Osula. Varsågod. Tack. Hej. Vad är det för skit?
Adrenaline rush. Du tjänar att dö, ditt jävla missfoster. Ja, hallå. Får jag numret till en motorcykelklubb i Svavelsjö? Är du intresserad av Ronald Niedermann eller inte? Okej, jag lyssnar. Polismördaren Ronald Niedermann finns i Skederyds tegelbruk utanför Norrtälje. Ett MC-gäng håller på att ta ihjäl honom. De är tungt beväpnade. Jag låg i badet. Har du sett nyheterna? Nej. Ronald Niedermann är död. Det var någon gäng från Svavelsjö MC som tog död. Ja. Och så kom polisen och så grep de hela bunten. Tack för allt. Tack. Tack, vän. Vi hörs. Vi hörs. Absolut.